Allihopa och välkommen till ABM-kanalen. Idag så har jag varit i Borås och köpt grejer som ni ser här. Så grejen är att den här vloggen, eller byggserien, nu ska vi börja koppla sprut och elsystem. Så det är det jag tänker att vi gör idag. Så vänta kvar lite så hänger ni med. Skål, oj! Jag har varit i Borås idag och hämtat grejer som sagt. Jag kommer åka med det här nu i bilen, Max SU. Bara för det är svenskt och jag är stolt svensk. Så då tycker jag att det passar ju bra då. Så att det här är ett Max SU Race. Ett premium. Så den har allting du behöver ha. Lambdasonder och box och härva. Och alla givare har jag. Så jag har rubb och stubb här nu. Och jag vill tacka Speeding bland annat för att de gör det möjligt för mig att kunna fixa allt det här till så bra, bara för att de är så jävla bra att göra med. Det vi ska göra då, det är sprut till motorn. Jag har lite ankopplingar här färdigt. Huvudströmbrytare, mackventiler, givare, slang, turbomussa. Jag har vevhusfilter. Jag har en leashbox. Det är en sån här som du bygger elsystem med. De är jävligt bra för den här kopplar alla relärna. Så du slipper koppla relärna, så kopplar du in allt i den här boxen så allting är klart sen. Jävligt bra grej. Vi har klämmor från Hurricane. De här ska sitta i tryckrörerna sen. Ska de göra. Så de här är 3,5 tum. Så de här ska bli riktigt kul att testa. Ska de bli. Vi har lite strumpor, vi har värmeskydd, vi har tryckslangar, vi har lite nipplar och slang och vi har typ jättemycket grejer för att börja bygga. Så nu tycker jag att vi kör igång här nu och börjar bygga på bilen och så ser vi lite hur långt vi kommer idag. För idag är det fredag och då ska vi greja hela kvällen. Så det blir skitbra. Fabi. Så där, nu har vi tagit och sorterat ut härvan. Så vi har använt alla givare som vi behöver ha. Och jag gjorde en liten lista på vad man ska använda. Eller vad jag kommer använda, för alla kör ju olika. Se vart fan listan är. I alla fall, de givarna som vi kör med tändning såklart, vi kör med spridare, vi kör mappsensor till sprutet, vi kör mappsensor till motorn för torrsumpen för att kunna logga undertrycket. Vi kör även oljetryck, bränsletryck, lufttemp, vattentemp, tunggångsmotor, varv på turbo. Vi kör även lambda, TPS, oljetemp och så lite grejer som servofläkt, startmotor och generator och sånt där i samma härva. Så vi har som sagt sorterat upp härvan här nu och vi ska lägga på lite strumpa så vi ser hur den blir sen. Så nu jävlar har jag byggt färdigt min härva här, vet du. Så nu är den helt folierad här i strumpa hela vägen med alla kontaktstycken. Och tanken var att vi skulle filmat lite när vi byggde den, men det är svårt att filma när man bygger kabelhävor alltså. Men i alla fall, nu är den klar, så vi ska börja installera den på bilen här nu. Eller hur, Filip? Ja. Ja, motherfucker. Förblurar det. Så ser den ut med alla kontaktstyckena. Så vi ska börja montera den på bilen nu, så ska vi se hur den sitter. Men i alla fall, jag har måttanpassat den på alla sätt och vis nu, så nu ska den passa klockrent. Så jag tänker att vi sätter på den på motorn nu. Alla digger damer, de vet hvor jeg bor. Ryktet har spredd seg, alle p***en min er stor. Alle i Norge vet jo hvem mammaen din er. For hun har pult litt, sugd litt, både her og der. Du er fattig, jeg er rik. Alle damer skal få pikk. Kaste penger på deg nå. Oh, oh, oh. Du er fattig, jeg er rik. Alle damer skal få pikk. Kaste penger på deg nå. Oh, oh, oh.
Som sagt, när man grejer med el och härvor och sånt, det är alltså inte kul att filma och se på. Men i alla fall, motorhärvan är helt färdig. Så att den blev så här i alla fall. Så här då har ni el till tändspolarna färdigt. Färdig härva. Här i alla fall är kabeln. Så mycket el i alla fall klart och draget. Här har vi givare till bränsletryck. Här har vi givare till vevustryck till torrsumpen. Och där har vi tryckgivare till oljetryck. Vi använder Speeding sån här vakuumstationer. Riktigt bra och smidiga att koppla med. Här har vi mackventil och grejer. Så det tar på sig ganska bra just nu i alla fall. Här har vi dratt hela sprutet då i en strumpa här. Så här vill lambdasond. Vi har allt förberett och draget här nu. Så det liksom samlar på sig bra nu. Och det är jävligt gött liksom. Inuti bilen här ser det ut som kaos nu. Vi har precis fått all el att funka. Så här har vi maxis ut. Där har vi en leashbox. Jag ska säga det att den här boxen, den rekommenderar till väldigt många för den är så jävla smidig. Här har du alla ingångar, utgångar med färdigt med säkringar, reläer, alltihopa. Så det är hur smidigt som helst. Den boxen heter leashbox. Den ser ut så här. Och här har du liksom allting liksom. Här har du blinkers, helljus, parkeringsljus liksom. Så det är liksom assmidigt. Och den här boxen köper du på Speeding gör man. Jättebra. Allt här nu från lyktorna bak hela vägen fram har vi skarvat här nu. Från Suprans el till våran nya el som vi har dratt med krympslang här. Här har vi säkringscentralen eller reläcentralen snarare. Vi har en fet strömkabel här som går till 3 stycken hållare. För det är 3 pumpar, 1 relä per pump. Och så en fet strömkabel som går till allihopa här. För pumparna drar väldigt mycket ström. Nu i veckan fick jag även en leverans på fälgar. Så jag har även fått framfälgarna nu till Supran. De ser ut så här. Och ja, som sagt, jag har ju redan bakfälgarna. Framfälgarna nu blir ju lite smalare. De är bara 9,5. Bakfälgarna är ju 10,5 är de. Så jag tänker att jag kör 9,5 tum i fram och så kör jag 10,5 i bak. Bromssystemet har blivit helt färdigt. Och det är riktigt kul att det funkar så bra som det har gjort nu. Som sagt, stålbunden slang, nya bromsar överallt. Och det kommer från Speeding hela köret. Samma sak i bak. Så det är riktigt kul att det liksom tar form. Jävlar vad det blinkar. Och här då har vi vindrutetorkare. Här har vi blinkers. Och här har vi lampknappen som vi ska i. Som är kopplad. Lamporna funkar också. Fläkt. Och så ni vet att alltså dra el, det är ju fan inte kul alltså. För det första så ska du löda allting. Sen när du har lött allting, kommer du med 2 så ska du dra på strumpa. Och när strumpan är dragen så ska du på en krympslang. Och göra det momentet om igen var riktigt tråkigt. Men nu i alla fall är systemet ihoplutt. Så i bilen här nu ska det bara hängas ihop. Sen börjar det också bli klart. Så att det är underbart. Här då så har vi kört en strumpa som är inte sluten, utan du kan öppna strumpan så. Och så kan du sluta den igen. Den har jag använt här. Den var riktigt smidig, sån här strumpa som man sluter och sluter tillbaka. Riktigt bra. Fläktar. Elen till fläktar är där. Så det är oljetempsgivare. Vattentempsgivare. TPS. Kamsynken sitter där nere. Och triggerkontakt har vi här.
50 kvadrat strömkabel. Vi har fått dit en bälg här också till styrningen. Så grejerna faller på plats. Jag vill tacka Speeding i Borås för alla fina grejer nu till bygget och till elsystemet och alltihopa. Bara för de är så jävla grymma. Bra kundservice, bra leveranser, bra att göra med, trevliga och bra. De har allting. Har de inte det, då tar de fan hem det till också. Jag rekommenderar verkligen dem ut och ta kontakt med dem. Kolla webbshoppen, vad som helst. Riktigt jävla bra firma alltså. Och hela bilen har nästan tagit grejer från Speeding bara för att bra skit säger jag bara. Så att, tack till er i alla fall i Borås. Ni är bäst, det ska ni veta. Så i nästa vlogg nu så är det nästan dags för att börja och montera turbo. När jag väl får hem turbon. Insuget är på gång också. Men som sagt, det är mycket småpiller som är igång. Och vet ni vad jag hoppas på att göra eller? Jo, är bilen någorlunda startklar så hoppas jag att jag ska kunna burna på Elmia. För jag vill fan åka till Elmia och visa upp bilen för er och köra lite om det nu går så bra. Jag kommer tyvärr inte vad ska jag säga? Jag kommer tyvärr inte ha den helt färdig, utan den kanske står utan ruta, utan dörrar. Men vad fan, det går början utan ruta och dörrar och grejer. Det är bara att köra liksom. Så att, tack så jättemycket för att ni tittade. Och det var lite sammanfattning vad som har hänt. Grejen är så säger nu att jag har varit jävligt dålig på att släppa mycket filmer. Men det kommer nog bli en förändring. För jag kanske har en kille som ska börja och redigera, även filma lite med oss i garaget. Eftersom att om jag är i garaget 10 dagar, då filmar jag kanske bara en dag tyvärr. Så att det blir väldigt dåligt. Och jag vet ju att ni vill också vara delaktiga, märker i kommentarsfältet. Så lägg en kommentar vad ni tycker och vad ni tycker ska hända liksom. Om det ska bli med updates på film och så vidare. Men i alla fall, följ min Instagram, den ligger här nere. Där lägger jag upp mycket Insta-stories när jag bygger bil i alla fall. För er som inte ser så mycket på YouTube eller vad ska jag säga. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ha en bra kväll. Hej då.